bränd! Alltså, du var bränd. Skojar ju han. Men det jag snackade med honom. Vadå då? Axel, hörni, du var bränd. Varför då? Jo, men så har du inte berättat för någon fler. Hörni, lugna er nu. Du ljuger inte alls, du bränner. Så är det. Okej. Jag ljuger inte. Vad spelar du för något? Bilbo, jag tycker du är söt. Så söt att du ska få en nöt. Eller en skål med risgrynsgröt. Det skrivs för lite kärlekssånger om blotter. Ja, för många om killar. Hej. Ska du med och bada? Ja. Jag hatar att bada. Jo, jag behöver snacka med dig om grej också. Vad sa du då? En jättebra grej, att det är hemligt. Du får inte säga till någon för din manager. Min manager? Ja. Visst är det en bra idé? Hej! Hej! Hey. Kolla in Emma när hon hoppar. Hon är jätteduktig. Men Jessica, trodde han på dig? Va? Vadå? Men det där om managern. Ja då. Och han lovar inte berätta från mer. Någon mer? Vadå, vilka han snackar med? Typ bara Filip, tror jag. Jag kan snacka med honom också. På diskot ikväll. Eller innan. Men är du säker på att inga andra vet? Ja då, det är lugnt. Känner du Lena Philipsson? Kommer du ihåg förra året? När maten var slut? Ja. Jag sa, hörru farsan, sätt på potatisen. Tryckte den till vattnet och drog upp en gädda. Det var en stor rackare. Minst 2 kilo, eller hur? Ja. Varför skiljer sig du, mamma? Ja. Vad ska jag säga? Jag kunde inte vara i samma rum som din mormor utan en tallrik kom flygande. Ja, vi var väldigt unga när vi träffades första gången. Nej, men hon ville ut och resa jorden runt. Men jag tyckte det räckte med skärgården. Ja, hon hade drömmar som inte jag tror jag fattade hur viktiga de var för henne. Kämpande tillräckligt. Jag förstod inte vad jag skulle göra förrän det var för sent. Ska vi gå då? Jag ska inte gå. Men kan vi inte gå en liten stund i alla fall? Nej, det är skittråkigt. Men är det roligare här då? Ja, om du är här. Men jag ska i alla fall gå ett litet tag. Men jag lovar Jessica också. Men... jag kanske ska med på femkampen imorgon. Kanske. Ja, om du ska. Mm. Men då gör vi det tillsammans. Mm. Men kom igen då. Jag hatar att dansa. Du, jag snackar med henne nu. Filip, Clara, Jasmin och Emma. Och det är lugnt. De lovar inte att säga något. Bra. Tack. Och du, Ava är hur impade som helst. Är då? Ja, superimpade. Och men, vill du veta vad din manager hette? Johnny. Johnny? Ja. Okej. Okay.
Vad gör Martina i sommar då? Hon är på landet. Men vi är inte så mycket med varandra längre faktiskt. Är ni inte? Nej, vi är inte bästisar längre. Eller alltså, vi är kompisar. Men det var i alla fall aldrig som det var mellan dig och mig. Tja, läget? Bra. Skönt med sig faktiskt, eller hur? Helt okej. Vill du dansa? Nej, tyvärr. Vad spelar du för musik? Va? Alltså, jag lovar, vi kommer inte att säga till någon. Egna låtar. Kul. Vad duktig du är. Du var häftig. Ja. Jag måste på toa. Hey, yo, Chris. Yeah, baby. Chris, let's be. Yeah. Hey, yo. Ja, men du vet Filip, han blev också helt impad när vi hörde att Rosa skulle spela in en skiva. Du vet, in i studio och allting. Men har hon alltid på musik eller? Ja, det brukar lika Carola när vi var små. Carola, men du, känner du typ direkt liksom min kompis kommer bli världsstjärna? Ja, kanske. Egentligen syns det på henne. Hon ser liksom ut som en stjärna, fast hon inte visar det. Har du tänkt på det? Kanske. Tack. Tack alla fans. Tack för att ni kommer lyssna ikväll. Tack så mycket. Utan er vore ingenting. Tack. Hör du publiken? De älskar dig. Du är en stjärna. Glöm inte det. Du är en stjärna. Tack så mycket. Tack. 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 Jag sitter längst fram, okej? Rosa! Men det är jag, skulle du kan ju styra det. Nej, men jag vill sitta längst fram. Ja, hoppa in nu bara, så kommer vi väl. Hade du kul igår? Ja. Jag pratade jättelänge med mig. Mm-hmm. De där låtarna på din skiva. Skulle du inte kunna säga att vi har skrivit dem ihop? Nej. Men alltså, jag har redan sagt till Jasmin och Klara att jag skriver egna låtar. Aha. För jag sa det till Amir igår. Gjorde du? Ja. Alltså, det var inte meningen. Men snälla, bara en låt. Snälla. Okej. Ja, men vad ska den heta då? Men typ Superstars eller något. Nej, det kan den inte heta. Typ Supergirl eller något. Nej, men de är typ såhär, de är typ Beach Girls då. Nej. Best Friends? Ja, men det är ju skitbra. Vi har finns länge. Okej, och alla har hittat någon att falla med. De möts vi ute på ön. We got the flow, we got the vibe, we are the best friend tribe. We got the melody, we got the challenge, we are the best friends definitely. You are my best friend forever and ever. When I am lonely. Nej, nej. When I always call you when I feel alone. You are my best friend forever and ever. When I am lonely. Ni är den roliga kajaken, eller? Vad skrattar ni åt då? Kom igen, hej. Det är Ami, kom igen. Berätta lite. Vad är det som är så roligt? Det är du som är komiken. Fan. Alltså, vår ettårsdag det.
Ja, jag fattar inte hur viktigt det var för dig, men... Det var ju det. Och jag är helt dum i huvudet och... Om jag kunde skulle jag bara spola tillbaka tiden till... Vi stod där vid övergångsstället. Ja, då när jag var din råtta. Jag är din råtta. Och du är min lilla ostbit som jag bara vill äta upp. Ostbit? Rosa? Nej, alltså det är inte Rosa. Nähä. Vem är det då? Det är Gabriella, Rosas rumskompis. Vadå rumskompis? På Gotland. Gotland? Nice, Cosmin. Ja, nästa. Yeah. Rosa, Jessica.